skolan. Idag ska jag göra en roll. Vad ser du? Att han lägger ner en kulvita. Utan att han lägger ner händen så. Ah. Där byter man snett. Och vi har många andra. Vi har 14 till. Oj, det var många. Det där var den första. Och det man tänker på det är att man inte var på för hårt för imorgon. Eller för med mark. Och man ska också försöka med att sätta ut en sol. Och bara, jag kunde hitta. Men jag tänkte jag bara göra framåt. Utan att svänga. Mm. Och nu ska vi alltså göra nästa parkour-grej. Mm. Hej! Välkommen! Nästa övning. Det är monkey. Den är väldigt svår. Och man gör alltså så här. Man ska... Så gör man i början. Man kan börja med att öva på från... Och att göra det här. Boink. Det är en annan skola. Jag som är där hemma. Så. Sen. Så. Och sen. Så. Och sen. Så. Och sen efter det. Så. Jag så hemma. Man kan ha sådana puffar. Sådana. Mm. Vad som helst. Och det är bara att. Bara att försöka ha starka händer, öva först på gym, så bara, oj, jag kan igen. Det är bara att, jag kan också göra det här. Så kan man också göra. Så här, att man, men det är ingen monkey, och som man ser, det är ju ett vanligt hopp. Mm. Som är svinhäkt. Vad innan ni gör det. Det är väldigt stor risk att man gör illa sig. Och bara att... För man får inte flyga in i den. Man får inte flyga in där. Och man får inte göra en snurr. För om man gör snurr så här ska man göra det här och jag gillar jättemycket. Mm. Och det som man försöker med det är att springa. Mm. Man brukar kunna göra kullerbyttor, så som ute där ute när jag kunde byta fast med. Sådana som man kunna. Mm. Och det är också bara att om man vill vara riktigt spejsad så kan man göra med en hand där. Om man vill vara en spejsare så kan man, där på det är ingen sån monkey. Nej, ta upp ett, två. Mm. Det är det spejsaste. Hej, nu är vi på nästa parkour. Det var några dagar sedan jag spelade i den förra. Nu kan jag få se nästa heter Splash Pop. Parkour! Nu kan jag få säga parkour! Och jag vet! Ja! Nu kan du passera på en hand massa.